Min privata, vad skulle du... Jag tycker det är så kul att köpa en väg för 30 000 och så blir den förstörd. Nej, men vi har inte kört på den nu. Nej, men häromdagen var det här och åkte. Jag har inte Red Bull. Hette du med? Jag heter väl inte Red Bull. Hette ni som håller... Då var de här och filmade, va? Massa olika folk. Ja, då var de här och filmade. Ja. Och låg ut det, gissar jag. På nätet. Jag vet inte, du får kolla på nätet. Du vill bara googla Red Bull. Ja, ja. Men ni kommer väl hit för att ni har sett andra åka? Nej, vi var i närheten så svängde vi ner och kikade bara. Ja, ibland så kommer de vända från Småland dit och åker. Ja, ja. Men ja, fan, det spelar väl ingen roll om man... Eller vad det liksom... Går inte sönder bänkarna eller vad? Jag brukar titta på kanterna så de har blivit. Ja, men... Ja, vi kör här i alla fall. Ja, kör på den här. Ja, ja, kör här typ. Ja, det är han. Mm. Vad har du gjort? Kört in en stolpe. Får se, titta på mig. Får se hur det ser ut. Nu blöder du för fan. Åh, jävlar. Ah, jag har så jävla fitt långt.